Jag vill stå här. Men det jag tänkte var att vi ser här. Hvis jag ligger sån här. Nu är det upptag. Och så häller du liksom honom där utanför. Och så får du... Ja. Men han så ju inte mig då. Och så är det min tur. Lasha is wet. Wet? Då må vi fly i verdensrommet. Då flyr vi i verdensrommet. Fly i verdensrommet. Och det står. Jag tog inte det bästa. Fy, vänta också. Hur är det när det ser ut? Fy faen! Truls Svensen! Camilla! Åh, du må... Hva er det sånn? Alt! Du må bare... Bare bøy deg mot stolen, og så tar du... Nei, kjekk, ikke? Ikke bra! Ha, ha, ha.